kärlek för mig är två personer som gillar att pussa på varandra. Det handlar väl om respekt och tillit till en annan person möjligtvis. När man verkligen vill den andra väldigt väl, att det är liksom viktigare än en själv på något vis. Om man bara har så roligt ihop, typ som en bästa kompis, fast man är mycket mer. Kärlek för mig är när man får gå på bröllop. Kärlek för mig är en otrolig känsla. När man kan leva ihop och acceptera varandras brister. Ja, när någonting är viktigare än livet själv, det är kärlek för mig. Man vet när man är kär, när man får en liten pirrande känsla när man ska träffa personer. Det pirrar i magen och man blir glad och man saknar den andra personen. Man vet att man är kär när bara tanken om någon annan gör att man blir lycklig. Man kan lägga allt åt sidan för att hjälpa eller vara med den personen som man är kär i. Vet man väl bara, ungefär känns det som. Det är väl svårt att beskriva. När man är kär så sprudlar det i hela kroppen. Då man vill spendera mer tid än vad man egentligen har med den andra personen i ens liv. Då är man kär. Det bästa med Emma och Johns förhållande är att de alltid är så glada och härliga hela tiden. När de tittar på varandra så glimmar det i bådas ögon. De är så glada. De passar bra ihop och kompletterar varandra bra. De lirar bra tillsammans. Är att de verkar så genuint glada över att ha varandra. Och att de alltid verkar lyckliga när man träffar dem. Jag tror det bästa med Emma och Johns förhållande är att de alltid har roligt med varandra. Att de har väldigt mycket att ge båda två i deras förhållande. Är nog att de är så lika varandra på något vis. De är så drivna och ambitiösa. Men de har både data och liksom vänner, sociala och lekar. De har så mycket gemensamt. Så att, jag tror att de har väldigt roligt. Med bröllopet ser jag mest fram emot att parta, tror jag. Jo, men att parta. Parta och träffa alla. Och självklart att ni ska gifta er också. Ja. Jag ser mest fram emot festen. Jag ser mest fram emot att få vara med er alla, våra vänner och en härlig dag och massa kärlek. För ni är så fina ihop. Hur är längre efter? Nej, men det är väl partyt. Det gör man väl alltid. Bara röja. I'm gonna party hard. Kärleken, festen. Jag ser mest fram emot en grym mottagning. Dryck och mat. Om Emma och Johns förhållande skulle vara ett djur så skulle det vara en katt. För en katt är superstark själv, men ändå när den träffar en annan katt som den tycker om så umgås de genuint som äkta, fint, gosigos och ändå starka på varsitt håll. Skulle vara en Pokémon! En giraff. För att det är väldigt långt och fortsatt vara långt. Jag ser John som här hunden som ska ta hand om Emma som är en kattunge. Som busar med den stora hunden och han försöker bara hålla ordning på henne. Vad är Johns förhållande? Vad är ett djur? Vad är det för dum fråga? Papegoja. De är färgglada i sitt humör. Woo! Om Emma och Johns förhållande var ett djur så skulle de vara en bison också. För de ser alltid ut att ha det så himla bra och ligga och jäsa under ett träd. Om man ska beskriva Emmas och Johns förhållande med tre ord så blir det nog fest, skratt och sång. Rolig. Rolighet. Absolutely super happy. Lyckligt. Lycka. Ambitiös. Kärlek. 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 Respekt. Äkta. Amazing. Gaming. Bus. Lekfullt. De är awesome. Bang. Om jag fick äta en romantisk middag med Emma eller John så skulle jag nog äta den middagen med John. Jag tycker att vi har så trevliga konversationer med varandra. Jag skulle nog helst gå på en romantisk middag med Emma. Delvis, hon är av rätt kön. Jag har känt Emma väldigt länge nu och jag
tycker jag har väldigt roligt med. Jag har ju redan sagt att John är mest romantisk, så att jag vill ju gärna få lite extra. Så att jag väljer John. För då blir det... Ja, det blir fint då. Det blir fint då. Emma äter ju bara skräpmat. Så jag vill ha en romantisk middag med John, så det blir lite fin kusin, så att säga. Om jag skulle bjuda ut någon på en romantisk middag så skulle jag välja John. Då kan vi prata om skägg och bilar. Se till att Emma och jag får den här kistan med alla hälsningar. Oh, don't you dare look back.